Ibland när det har regnat mycket eller på våren när snön just har smält kan det vara mycket vatten i bäckar. Det kallas för bäckar där vattnet rinner i skogen. De där som det inte rinner så jättemycket vatten i, det kallas för bäckar. Ibland är det nästan inget vatten alls där. Alla växter och djur i skogen behöver mycket vatten. Om man tittar noga så kan man ofta se stigar med djurspår vid bäckarna för att de brukar gå dit och dricka. Här är en lite större bäck. Ser du trädet som har ramlat över bäcken?